Robertsfors kommun och landstinget har kommit överens om hur akutberedskapet i vården ska se ut framöver. Det blir en fast plats för ambulans som ska finnas i Robertsfors och som bemannas med bil och besättning från Umeå. En ny fast ambulansplats anordnas i Ånäset och där placeras också en bil och besättning då från Skellefteå. Lösningen är tillfredsställande för alla parter, både ur ekonomisk och medborgarsynpunkt, skriver Robertsfors kommun i ett pressmeddelande.